Den 26 maj så skulle jag spela in den tredje videon med min kompis Jona Bergman. På tisdagar började vi alltid klockan 8, som jag kanske minns. Och då brukade vi börja med tyska alltid. Och som alltid, Jona och jag har gått i samma tyska klass. Men den här veckan hade vi ingen tyska alls. Så vid det laget så hade vi sovmorgon på tisdagen. Och på torsdagen, när vi brukade sluta med tyska på dagen, så skulle vi sluta tidigare. Så det passade jättebra med vilka tider vi skulle spela in. Och efter det så kom vi till skolan, så vi skolkade inte som jag och Albin hade gjort dagen innan, som jag sagt. Men det jag och Jonas skulle spela in var In Dream. Och det var passande namn, tyckte jag och Jonas. Vi diskuterade och det tog inte alls lång tid som det gjorde innan, när jag skulle spela in med Emilio och Albin. Videon skulle skapa det här. Och då kommer 6 frågor ställa sig till liv den här gången. Hur kunde du filma in Jonas dröm? Vilka var gubbarna? Vad gjorde du i ditt rum? Klarade sig gubbarna när ni kastade iväg dem? Vem var den sista gubben som slog till er? Och varför hade inte Emilia från avsnitt 1 eller Jona från detta avsnittet några sovkläder på sig när de låg och sov? Här kommer svaren. 1. Den första delen och den sista delen av videon är exakt samma video.
Jona vaknade vid 07:01 av att hans pappa knackade på dörren. Han sa att han och Jonas mamma skulle åka till jobbet och att Jonas syskon hade gått till skolan. Så Jona skulle vara ensam hemma och göra sig i ordning. Jona gick upp och tittade ut genom fönstret. Det var fint väder. Därefter gjorde han allt han brukar göra på morgonen. Gick ut klockan 07:54 för sin scen och såg de här gubbarna och blev rädd. Efter att vi hade ramlat ner av den femte gubben som Jona inte såg, så väntade vi några sekunder. Efter de sekunderna reste vi oss upp och gick till skolan. Vi var framme vid 08:36. Filtret jag använde var av ett tema Dreaming på mitt program Sony Vegas på min vid tillfället dator. 2. Det var egentligen inga riktiga gubbar. Det är svårt att hitta såna. Dräkterna och pistolerna som de hade på sig hade Jona hemma hos sig. Han hade 5 stycken. Han frågade mig vilka som skulle vara de 4 gubbarna i vår tyska klass. Han sa inget om den femte. Men jag sa, det kvittar väl så länge alla går i vår tyska klass och vanliga klass. Så Jona fick bestämma själv och valde dessa som gick i vår tyska klass och i vår sjätte klass. Radioapan, Nils, Svea och Simon. Ingen av dem skulle visa att de var sig själva. Därför visade gubbarna inte sina ansikten. De var anonyma. 3. Jag satt inne i mitt rum och vid min dator och spelade Minecraft. Men jag spelade inte in någon video. Och jag självklart hörde hur dörren öppnades av Jona. Men jag reagerade inte på ljudet. Men när Jona sa mitt namn så vände jag mig och han var så nära mig så jag ramlade nästan bakåt. 4. Ja, kläderna var tydligen tjocka så att de här gubbarna skulle inte skada sig om vi kastade dem. Vi kastade dem ungefär en hektometer, det vill säga 100 meter. Eller åtminstone 50 meter. Så att ingen av dem blev skadad. Men innan de skulle gå till skolan så tog de av sig dräkterna och lämnade pistolerna i fred. Och med andra ord, dessa pistolerna var tydligen väldigt gamla. Och de här pistolerna fungerade inte längre. 5. Det var faktiskt Måns. Han kom och slog till Jona och jag. Men som sagt, Jona sa ingenting om att han också hade tagit in den femte som medlem. Så med andra ord, jag visste inte heller att Måns också var en medlem. Jag tog av masken efter inspelningen och insåg att det var Måns. De 4 andra hade Jonas sagt vilka det själva var. Så de gick jag inte och tog av maskerna på liksom. Och sist men inte minst, 6. Ja, det skulle egentligen vara en film. Ingen av dem fick berätta det för sina föräldrar att de låg och sov med sina egna kläder. Men de brydde sig säkert inte om just det, även fast Jona inte hade keps när han låg och sov.